Släpper iväg gänget, brottar stampan och Olsson som gör en bra start. Så kommer till Elis på insidan, Elis kommer att ta hand om Elis. Och så får det till riktigt dragga kast i den mot första början av åtta. Bygger upp en härlig lucka för Fredrik då till Elius. Olsson på andra platsen till Erik. Är det Nilsson då på tredje platsen? Det är de, det känns som det kommer att handla om det. Därefter också, men kolla där fram till, det är de som det handlar om, det är de som får absolut bästa tempo. Och det är som får bäst tempo just nu, klarar honom över dig, får du till Elius fram till Elius igen. Ja, så godkyrka med sina 7 poäng sedan tidigare då, en utveckling här skulle ju börja gå. Det är ni Olsson då på andra platsen. Bra stycken på att kunna sticka in Olsson någonstans, men han får inte någon lucka än så länge då. Han har inte riktigt närkontakt. Olsson blev då 8 poäng i andra plats, 13 här. Ja, ligger väl ändå lite skapligt väg med den här. Samma rutt här då. Så att Olsson börjar hämta på det. Ja, det släppte totalt förarna här på start och mål och nu kastar det fram och tillbaka. Det är lite som att brottas med en vild kobra där borta, ja, det ser ut som. Ja, hålla väl tillbaka får du se att det är en hejvilt gör det. Ja, det är inte mycket. Nej, det är inte. Just nu så är Tillenius i ledningen med Guds försynt skulle jag vilja säga. Ja, klarar han av det här då är det nästan... lite raggvarning faktiskt. Mm. Nej, helt klart. Så det ser väl ut som man ska kunna göra det. Ja, det är så. Det är en av två gänget för Benny Olsson. Olsson är på andra platsen. Tredje platsen för Jan-Erik Nilsson.